haft en ganska bred ansats i de samtalen och berört både områden där alliansen och Socialdemokraterna är hyggligt överens, men också sådana där vi har välkända motsättningar och sådana där vi brukar påpeka att själva långsiktigheten i sig har ett eget värde. Det har handlat om migrationsfrågor, arbetsmarknadsfrågor, skattefrågor och bostadspolitik, för att nämna några saker som har varit uppe på bordet vid den sortens samtal. Det är det första jag har gjort. Det andra jag har gjort är att försöka undersöka om Socialdemokraterna nu vill inleda samtal om långsiktiga reformer som är helt frikopplade från själva regeringsbildningen. Det vill säga just den sortens saker som man under en flerårsperiod inser, det här kommer vi möta till slut. Det är svåra reformer, de kräver långsiktighet och sannolikt blocköverskridande överenskommelser. Är de beredda att nu börja diskutera sådana, fast de uttryckligen inte syftar till att alliansen ska kunna bilda en ny regering? Jag har av Socialdemokraterna fått det uttryckliga besked att de inte är intresserade av att ingå några överenskommelser som kan ligga till grund för att alliansen nu kan bilda en regering med deras nedlagda röster. Och därför har heller inga sakpolitiska förhandlingar på de här områdena ägt rum. Det har inte funnits något sådant intresse. Jag har också fått det tydliga budskapet att de är inte intresserade av att nu starta några långsiktigare processer som inte syftar till regeringsbildning förrän själva regeringsfrågan är avklarad.